34 tol, 4x upphöjt till 3 dx integral av den från 1 till 5. Det här där. Visa i detalj. Vi skulle visa i detalj. Så har vi 4x upphöjt till 4. Dividerar med 4. Och då har vi 1 till 5. Där blir 1, så har vi x upphöjt till 4. Och sen har vi 1 till 5. Så har vi 5 upphöjt till 4. Subtraherar med x är 1, så 1 upphöjt till 4. Så har vi, den här är 25 gånger 25 egentligen. Alltså 5 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. Subtraherar med 1. Så har vi 625 för den här. Då blir det 624. Det här är A. Och B, vad säger B? När vi bestämmer en integrals värde exakt, räcker det att hitta en primitiv funktion. Vi väljer ofta den enklaste. F av x är lika med x upphöjt till 2. Och f av x är lika med x upphöjt till 2 plus 7 är 2 primitiva funktion till f av x är lika med 2x. Visa att båda ger samma resultat för f av x dx integral av den 1 till 3. Som vi har nu då, x upphöjt till 2, 1 till 3, det skulle ge oss 3 upphöjt till 2, subtraherar med 1 upphöjt till 2. Och det här är 8. Som vi har x upphöjt till 2, adderar med 7, 1 till 3 fortfarande, så har vi 3 upphöjt till 2, adderar med 7, det är det första. Och sen subtraherar med 1 upphöjt till 2, adderar med 7. Så ser vi att den och den blir 0 också. Så har vi fortfarande 8. Så den konstanterna har ingen betydelse när vi räknar integral. Det bara den som ger betydelse är när det är variabel. En konstant, ingen betydelse. Alltså förut så har vi, om vi har f av x lika med x upphöjt till 2, så primitiv funktion av den är a 2x, va? Vi hade 2x först, 2x, förlåt, inte x upphöjt till 2, 2x. 2x, så hade vi ju x upphöjt till 2, 2x upphöjt, dividerar med 2, plus c hade vi ju. Och vi har visat förut att det är ingen betydelse, den här c, när vi räknar integral. Om vi har två gränser, övre och undre.